För det har sprängt upp tillräckligt. Jag tror det är dags att börja detonera taket. Kom här alla mina små Rudy Poos. Vänta nu, det där kanske inte var så smart att säga. Nej. Jag tror inte. I och med att det ska upp på YouTube. Inga cut eyeballs eller någonting. Crap. Ja. Satan.